I avgiften så ska jag beställa nollstället till y'. Så det jag får göra här är att jag tar och deriverar den här funktionen jag har. Så jag får då att y' är lika med två stycken x. Subtraherat med åtta. Och resten försvinner då. Och så sätter jag yprim är lika med noll. Så medför ju det att då två stycken x subtraherat med åtta ska vara lika med noll. Så jag får ju då addera 8 på båda sidor så får jag då två stycken x är lika med 8. Dividera med 2 på båda sidor så får jag att x är lika med 4. Så 0 stället då. Det får jag ju när x är lika med 4. Svar. när x är lika med 4 så är y' prim, Är y prim lika med 0.